seriöst en enda gång. Varför kan du inte bara lyssna på min sång jag lägger upp? För att få något vettigt sagt, inte för att få någon respekt eller makt. Fortsätt trygga, det blir bara av. Du tar inte av att göra dina egna motkrav. Sluta upp med att vara så här. Ditt liv är en enda stor affär. Skicka en komplimang och i rätt sammanhang. Det är en del av livet, visa engagemang. Det är inget farligt, bara ge dig en chans till något bra. Det lyser upp din dag. Du tycker synd om dig själv, för folk har blivit förbi. För människor som saknar sympati. Du borde bli en som alla ser upp till. En som saknar rädsla och som verkligen vill ha få något gjort. Det är inte svårt, don't pause. Du ska äta det så hårt. Om du vill kan jag hjälpa till. För jag står här. Om du gick bort, ingen bryr sig. Om ditt liv blir för kort och känslig. Att få höra det här, det är ingenting som en människa blir klar på att göra. Det är jävligt fort, gör något bra. Gör något väldigt stort. Jag gjorde mycket exakt och väl gjort. Du behöver inte vara så jävla till.